redan första kvällen här så damp första gräsänderna ner i den lilla pöla som vi hade gjort. Det kom nästan första dagen. Vi hade 2-3 fladdermöss som flög runt i strålkastarskenet där och letade insekter. De hittar hit, arter hittar hit väldigt snabbt. Vi är här vid Ålegård på Utö, södra Utö. Vi står precis i kanten av det som kommer att bli Utöskärgårdens största våtmark. Här redan i början på 1900-talet så gick gäddan, fisken, upp i den här diket. Så de gäddan sökte sig upp till sötvattnet upp i maren här då, som var öppet, mer öppet då. Och för 10 år sedan gjorde vi en liten rensning här nere och liten pöl här nere. Och fisken sökte sig faktiskt självmant upp redan då. Så vi hade en gädda uppe i diket under bron här då. Så man märkte att de sökte sig upp till den gamla då. Nu växer maren igen här uppe. Både fisken har svårt att ta sig hit till sina lekplatser och jordbruket börjar, åkermarken börjar försuras mer och mer. Vi ska återskapa en våtmark så att vi kommer ta bort en hel del, inte allt, av den här sumpskogen och det kommer bli en öppen vattenspegel. Vi börjar med 2 maskiner som fräser och flisar och sen tar vi ut en stor fontångående grävare. De får med våtmarken kanske 10-15 år ungefär. På heltid stort sett, det är det bästa jag vet nästan, bygga vatten. Den görs ju för att rädda Östersjön kan man säga. Och i Östersjön så har våra rovfiskar, gädda och abborre, otroligt svårt att hitta bra lekställen som gör att deras yngel kan växa upp och bli vuxna. För de blir uppätna av spiggen som har tagit över väldigt stora delar av våra grunda vikar. Så genom att skapa de här miljöerna där ynglen kan växa till sig och sen komma ut och äta upp spiggen istället, så vill vi återställa ekosystemet. Gädda abborre kommer komma upp och kunna leka i våtmarken. Fåglar, fjärilar, trollsländor, groddjur. Så det kommer gynna fisk, fågel, insekter och människa. Men en viktig sak är ju också att det här kommer ju bidra till att de här pågående klimatförändringarna med ett ojämnt väder, med skyfall, kanske stora torka, så kommer den här våtmarken kunna ta hand om det. Man slipper översvämningar vid skyfall och när torkan sätter in som värst så har man vatten kvar i landskapet. I just det här projektet så jobbar vi tillsammans med Apotea som bidragsgivare och Skärgårdsstiftelsen som utförare. Jag tror man måste samtidigt, som att det är viktigt att jobba med långsiktiga policyfrågor och sådär, så är det också så att sätta ner spaden och få en förändring här och nu. Det är också viktigt. Jag tycker det är jättehärligt som den här våtmarken vi håller på och bygger. Om ett år så kommer jag hit och då ska det finnas här. Och det känns superspännande. Nej, men jag tycker att det är jätteroligt att man kan visa att du har några parter som vill, alla vill att Östersjön ska bli ett bättre hav och en bättre miljö. Och går man då samman så kan man åstadkomma stor förändring och det tror jag det här projektet visar. Och det finns så många projekt vi behöver göra så att alla krafter behövs.